Nästa. Bilden till höger visar ett pop-up mål. Ni har den i er bok, så jag har inte tagit den. Som kan användas vid ett, till exempel innebandy. Målramen har form av en parabel. Om x-axeln graderas i centimeter längs mållinjen. Okay. Ja, precis. Kan målramens höjd i centimeter bestämmas enligt y är lika med 3,6 x minus 0,03 x upphöjt till 2. Beräkna målramens största höjd och bredd. Så, ja. Vi behöver ju, vad behöver vi? Nollställe. Det skulle se ut så här. Så. Då behöver vi de nollställena och vi behöver den högsta där. Så vi behöver också symmetrilinjen. Okej. Så. Då tar vi negativ 0,03 x upphöjt till 2. Addera med 3,6. X är lika med 0. Så dividerar vi allt den här med negativ 0,03. Så har vi x upphöjt till 2. Så det är med 3,6. Dividerar med 0,03. Om jag förlänger den här med 100. Därför jag har 300 delar där. Så 360 genom 3. Okej, okay. 2 gånger 1, 2, ja precis. Så har vi 120. Så har vi 120, x är lika med 0. Okej. Ni är ju vana med pk-formel så löser jag den här med pk-formel. Det finns ett annat, det här är ett annat. X minus 120 är lika med 0. Så har vi x sub 1 är lika med 0. Och x sub 2 är lika med 120. Så symmetrilinje är ju 120. X är lika med genom 2 är lika med 60 centimeter. Så den högsta, största höjd är y är lika med 3,6 multiplicerat med 60, subtraherar med 0,03. Multiplicerar med 60 upphöjt till 2. Så 3,6 multiplicerat med 60 är 216. Subtraherar med 0,03. 0,3 multiplicerar med 60 upphöjt till 2 är ju 3600. Eller 3600, 108. Så 216. Så drar vi 108. Så får vi 108 centimeter. Den högsta, största höjd. 108 centimeter. Det är ju centimeter. Okej. Okay. Och då behöver vi 120. Vad heter den? Bredd. Bredd är ju 120. 120 minus 0 är det ju 120 centimeter. Det här är ju bredd. Och det här är höjd. Största höjd. Okej? Men om ni är vana med pk-formel så gör jag det. Har vi p där är lika med negativ 120. Så x är lika med negativ 120 dividerat med 2 plus minus roten ur 120 genom 2 upphöjt till 2. Minus 0. Vi har ingen q. Så har vi 60. Och den första delen, jag har sagt många gånger i mina andra video, den första delen är symmetrilinjen. Där är vår symmetrilinje. Okej? Okay? Och sen har vi plus minus roten ur 60 upphöjt till 2. Det blir positiv ändå, så de tar varandra. Så har vi x sub 1 är lika med 60 minus 60. Det är 0. X sub 2 är lika med 60 plus 60.
120. Det är upp till er hur ni gör. Men ni kommer ändå samma sak här. Okej? Okay?